mossna. Den där pipen är på väg att mossna. Reglera med bil. Ja, olja och spring. Vad är det? Det kommer inte stängas. Puff. Färgen på utsidan som ska dö ut, far ut. Den där branden. Jävlar. Alla grannar kör förbi nu bara, jajamän, eldar i garaget. Alltså snart, jag har ingen aning, den här färgen far. Välta och tappa den i snön. Bara ligger den där och smäller i en halvtimme. Om vi tippar nu måste vi vänta den så att vi kommer in här. Puff, säger det, så kommer det allting suger, att sitta. Kolla, det suger in lågan. Jag skulle ha modifierat den där innan ni kör igång så att du får vettig bränsle till farsel på den. Ja, lite som att det sprucket eller typ trädrötter nästan. Brinner inte hela vägen in i startsgrejen. Starta! Sunk! Starta! Blåste träklossen bort eller? Den brann upp. Brann den upp? Vi la in den. Jo, men alltså. Det ser fint ut ju. Lättare. Det är den sjukaste. Ta bort den bara lite. Nice. Låt den. Alltså vilken ljusstyrka på lågan också. Thank you.
Det är ju helt sinnesstart alltså. Brinner då här nere.